I denna video kommer vi att göra en titrering av en stark syra med en stark bas. Jag har förberett här så att jag här I bägaren har 0,1 molarig saltsyra och där har jag då 30 ml uppmätt av den. I buretten så har jag satt 0,1 molarig natriumhydroxid, det vill säga en stark bas. Och buretten är då fylld med den. Som övrig utrustning så har jag en magnetomrörare så att det gör så att den här blandningen då under titreringen blandas om och att vi får ett jämnt pH där. Sen har jag också Pascos droppräknare för att kunna ta reda på eller för att kunna få en mätning på hur mycket natriumhydroxid som har tillsatts till lösningen. Sen har jag också Pascos pH-mätare för att få reda på vilket pH den här lösningen har. Och så att vi ska kunna rita upp en kurva eller graf av det här pH som funktion av tillsatt natriumhydroxid. Och innan vi börjar på med titreringen så ska vi förbereda i Capstone-programmet. Så vi sätter en graf och på y-axeln sätter vi pH-värde och på x-axeln sätter vi tillsatt volym. Sen ställer vi in de här axlarna så att vi får 0 vid origo och på det här tillsatt volym sätter vi så att vi har 55 ml eftersom det är mängden stark bas vi har i buretten. Sen så sätter vi pH på 0 till 14. Och sen då man har gjort det här så är det dags att börja spela in det här försöket och det gör vi sådär. Så då startar vi magnetomröraren och så tar vi och öppnar buretten så att det börjar droppa bas dit så att vi börjar titrera syran med basen. Och i början då så har vi att pH hålls väldigt stabilt där. Det stiger bara lite grann. Och det är så under en ganska lång tid där. Och vi hade ju 30 ml stark syra där i bägaren. Och där då vi kommer upp kring 30 ml som vi har titrerat dit bas så ser vi att då börjar det hända någonting. Och då når vi ekvivalenspunkten där vi pH 7 då vi har då en stark syra och en stark bas. Och ganska snabbt efteråt så planar den här kurvan ut och pH stabiliseras. Sen då man är färdig så tar man och stoppar inspelningen.